Nej, jag ser också som en 50-50-kamp. Ja, men jag ser också till fakta. Och fakta är att Danmark har bättre resultat mot oss än vad vi har. Det var lång tid sedan Sverige vann mot Danmark i en kamp. Och om du kikar på FIFA-rankingen också så är ni 10 placeringar bättre än oss. Så självfallet. Och jag tror att de danska, en hel del av danska människorna stod och jublade när man fick Sverige. Visst är jag fel, så var det så. Jag har inte sett någon svensk stått och jubla i alla fall. Så för Danmark måste det vara en katastrof, visst ni inte klarar det. En riktig katastrof.